Programmet presenteras av BMW iX3 100% elektrisk och nya Titleist Pro V1 och Pro V1X. Äntligen måndag, Tea Party här, en av mina absoluta favorittävlingar på PGA-touren, den på Riviera Genesis Invitational har precis avgjorts. Den ska vi eftersnacka här idag. Det blir masterstipset, hur tippar panelen. Debut på PGA-touren den här veckan gjorde också Tim Widing. Vem är han? Det ska vi prata lite mer om. Och vi har en härlig panel för detta ändamål. Vi säger välkommen och gratulerar, blev pappa för 5 veckor sedan, Mattias Bolin. Tack, tack, tack. Har din dotter ett golf-ID? Nej, inte än. Men fan, intressant. Det borde jag ju fixa direkt. Ja, det här hade jag ingen aning om att man överhuvudtaget kunde göra. Men en trogen tittare till Tea Party, David, blev på sina sociala medier. Liksom dag ett. Golf-ID. Men då får man väl också, jag ska gissa i alla fall, att då får du 001. Alltså på ditt gissat, det är väl ofta... Jag kan inte sånt. Jag trodde det hade med kontrollsiffror och sånt där. Nej, nej, det är väl personnumret. Men jag tänker, ditt golf-ID är ju... Ja, ja, mäktigt ju. Ja, för att det finns vissa nu som börjar bli liksom uppåt 044 och så här. Det är ju inte så... Nej. Det är inte så kräddigt. 001. Nej. Ja, men det är något att tänka på. Det ska jag hem och fixa. Ja, ja, det är en sann golfare. Då fixar man golf-ID. Ja. Men stort grattis som sagt. Jag tänkte, men det är inte så korsen att bjuda på röka och sånt. Men man skulle ha cigarrer med. Men du får liksom en mental cigarr. Men det känns som något jättegammalt, eller? Jag har aldrig hört det. Jag har aldrig själv upplevt det. Men visst, inte... Välkommen kolla inte på mig, jag vet inte det. Tack så jättemycket. Ja, fast någon gång i ens barndom har man ju sett någon som blivit liksom förälder när det är middagar och sånt. Som har... Ni har aldrig sett den här cigarrgrejen? Nej, det tror jag inte i samband med liksom någon födelse eller när någon blir ja, men min farsa pratade om det där också. Eller ja. Vi gick igenom när jag föddes. Ja, då åkte han hem. Det var väl liksom, då fick ju pappan lämna BB före. Och då skulle han åka runt väl till polare som skulle bjuda dem. Ja. Ah, okay. För det är lite mer så vi som är, jag är skarven där och ni är unga, moderna. Ja, exakt. Och Anton, välkommen hit. Nu är det snart golfsäsong. Jajamän. Det är nedräkning, får man väl ändå säga. Börjar smälta. Nej, men jag vet ju för att jag spelade ju din hemmabana Visby 3 april. Vi pratade om det precis innan här vi gick in i studion. När den exakt öppnade. Det är ju inte så många veckor dit. Nej, verkligen inte. Hur brukar din säsongstart vara här i Sverige? Den brukar ju oftast vara såklart då på Visby. Liksom någon tidig resa ner på våren. Egentligen så fort de pumpar ut att 18 hålan är öppen. Ja. Så att i år så ser det väl ut att bli påsk. Den ligger ju ganska tidigt. Men har man lite tur kanske man hinner smita ner någon vända innan dess också. Vad gillar du Visby? Du brukar vara populär på den här gamla golfkorten. Det är min favoritbana i hela Sverige faktiskt. Ja, det är så. Om jag skulle välja framförallt så här, en bana som jag skulle spela, ja, men vara medlem på eller spela varje dag. Så hade jag nog valt Visby. Före alla de andra flådiga banorna. Ja, men den är ju rankad etta så det är väl lite flådigt också. Ja, nu har det väl blivit det. Men det tog oförtjänt lång tid innan den liksom rankades upp. Ja. Så, det var ju många som tyckte att liksom den var typ 7-8 ett tag. Mm. Men nej, jag tycker alltså, bara miljön där är ju magisk. Liksom. Mm, verkligen. Magisk. Verkligen. Vad är du för favorit, håll du som är medlem? Jättesvår fråga. Men hål 16 skulle jag nog säga ändå. Alltså näst sista parfemman då. Ett dogleg högerhål som man spelar ju ut den i en korridor halvt uppför och sen så när man då svänger runt på hörn, liksom runt hörnet där så har du ju egentligen utsikt rakt ut mot havet liksom. Mm. Och ner mot grinen som ligger då innan 17:e tee som också spelas ut mot havet. Ett i mitt tycke perfekt liksom par fem hål går att spela liksom både väldigt aggressivt men också göra det lite lättare för sig själv och ta bort rätt mycket hinder genom att liksom spela upp sig på 3. Så att, det är väl egentligen det hålet jag har. Sen är det ju väldigt mycket dagsform vad man tycker om de andra hålen. Ja, det är så. Ja, vi ska precis. Vi ska återkomma till en annan grej. Vad har du för favorit? Vi bara hamnar på Visby. Det är så sjukt sugen va? Vi pratar 6:an. Mm. Det var på 5:an. Exakt. Precis. Slår du driver där eller?
Ja, annars har man inte haft det som favorittår. Nej. Jag slår järnsex. Jag slår ju aldrig driver där, för jag har ju inte den drån i mig som man behöver där. Nej. Så att, men det känns som blåser väl ofta från, från vattnet ändå. Det är bara liksom ösa. Okay. Inte för oss som har ett högersläpp. Ja, härligt. Okej, okay. 16-16. Två vanliga val, tror jag, i det sammanhanget. Vi ska då gå till Riviera i Los Angeles och Genesis Invitational. Härlig favoritbana. En som har tittat på den tävlingen sen han var 2 år gammal, sades det i sändningarna, är Max Homa. Stor favorit i medien då. Större i media än vad han är golfare, men kanske visar nu också att han är på väg som golfare. Jag har haft en brokig karriär, men nu två gånger vinnare. Vinner på andra särspelshålet. Fantastiskt. Vad säger ni om hans spel här under söndagen, om vi börjar med det? Alltså så här, det är ju... Jag var mest imponerad över hur han ligger ju lite i liksom bakvattnet under hela söndagen. Men han låg ändå så pass nära Burns hela tiden att man kände att här liksom, ja, det kändes som att han kommer kunna ta det här hela vägen i mål. För det var ju liksom, om man tar som Dustin, som säkerligen betydligt fler hade som favorit från början, så kändes det som att där finns inte den här hungern att liksom, har jag inte dagen, då är det vad det är om det skiter sig liksom på tian. Ja. Då spelar jag av det här och åker hem. Ja. Medan liksom för en sån spelare som Homa, som är uppväxt i trakten, som har hugg på segern, då vet man att så här, nu är det ju all in för det här hela vägen i mål. Ja. Så att, jätteimponerande, och framförallt med liksom att, vad ska man säga, starta om efter den missen liksom, eller den puttmissen på 18. Det, bara det är ju imponerande i sig. Ja. Så att, ja. Ja, han spelar ju hålet jäkligt såsigt fram till den. Verkligen. Bogeyfri då, extra hålen för kompletteringen av lördagen och hela finalvarvet. Hur imponerande det är, Mattias? Nej, men sjukt imponerande. Och hans hjärnspel framförallt verkar ju vara otroligt klatsch. Men så, alltså, hål på slutet. Både på särspelshåret och på 18. Så bara, ja, men det, framförallt, det var synd egentligen, tycker jag, att han inte fick vinna på 18. Mm. För det hade varit ett snyggare sätt att vinna än... Ja, alltså han skiter ju egentligen såklart hur han vinner. Men nu blir det ändå någonstans ett särspelshål där fina var nere i bogen. Det blir inte lika snyggt som att ösa en drive 300 plus och sen sätta upp det till en Skogaholmslimpa. Liksom. Ja, precis. Nej, men det var lite led jag med när han torskade den. Och samtidigt som att säga att det är så... Det är typ det sämsta som kunde hända fina. Alltså, han får så upplägg hela tiden. Jag sa det, eller tänkte liksom bara på slutet också, när jag smsade med någon. Så liksom, ja, om det är någon gång fina och ska vinna, så är det ju typ så här. Han var 2-3 efter. Mm. Det är ingen av de riktigt stora namnen för honom. Nej. Så att det är liksom, ja, men det känns som det här kan ändå bli fina. Det kan nog gå. Om det inte går vägen nu, då vet det tusan nu. Och så... bakvägen in i särspel och... Nej. Men jag tror det är helt rätt. Det är så här han ska vinna. Komma bakifrån och göra en 64. Inte vara i någon 54-hålsledning. Och... Nej, det har vi sett förut. Att det går ju inte heller något bra. Nej. Så att... Vad ska vi ta först? Vi kan ta fina och sen. Vi tar den här missade lilla putten. Hans caddy, som han har känt i massa år, sa jag att det här är din tävling. Han skulle vinna. Alltså, och sen så... Hans fru hade ju också påminnit honom att han sagt att du måste förlåta dig själv för såna här misstag. Glöm snabbt. Så han pratade med sin fru. Och också, tycker uppfriskan också att han säger, jag chokade. Jag tänkte att jag ska inte missa en 3-fots putt framför Tiger. Så var det precis det han gjorde. Ja. Tiger ska inte behöva se sånt här. Nej, men precis. Och Max Homa då, en stort Tiger-fan och en av de roligaste på Twitter. Och kombinerar de här två kompetenserna i en tweet igår när han säger att han har i dussintals år försökt få en high five då på Riviera. Framförallt då, som han har tittat på alla år. Och nu fick han... Den handed a trophy istället. Mm. Hur engagerad kändes Tiger under den här prissamman? Men överlag, alltså, hans intervju, han såg ju som att han gick på något meds eller något. Ja. Det var ju verkligen så här,
Ja, precis. När han sitter där och diskuterar kring liksom, hans vara eller icke vara under Masters i år. Ja. Så kändes det ju också som att sådär, kan vi bara städa av det här så jag kan få åka hem. Ja, men, precis. Men ja, han hade ju en röntgen kvar va? Och sen så får vi se. Men det blev en sån här, när var det Masters här, 15-16 någonting. När jag kommer ihåg, han hade gul piqué på sig, men att han liksom harvar sig fram där. Mm. Men det känns som jobbigt ändå när man tittar på det. Ja. Men vi får starta kanske han gör bara av ren. Bara av så här commitment till tävlingen. Ja, jag tänker det. Nej, men det tror jag. Alltså, han, då lirar han nog inte. Men alltså, han, om man känner sig hel och kan vinna, då kommer han väl, det kommer han väl säkert tro någonstans också. Annars jo, så... men det är ju ganska lite hel han måste vara för att han ska tro att han kan vinna. Ja. Det är ändå brutet Ben Tiger som vi pratar om. Men och Homa också säger att han försöker spela Tiger-spel på Riviera. Mycket på tjocka delen av green och takt. Det är kanske det som gjorde honom bogeyfri. Mm. Vi kan titta lite på slutresultatet. Det jag älskar med Riviera är ju det här. Det händer ju gång efter annan. Det händer till exempel när Dustin Mann. Det är att de bästa spelarna kan separera sig lite från fältet. Det är inte det här liksom, V86-racet med 7 hästar bredvid varandra på mållinjen. Utan att det är lite... Det är lite luft här och var i en ledartavla, ofta på Riviera. Och jäkligt liksom upp- och nerskårer hos spelarna också under de 4 dagarna. Mm. Det är ju det är klart att så här, då, obviously de som är högst upp har ju lägst skårer. Men det är fortfarande så att man ser ju ändå ganska stora liksom, ja, skillnader i de bästa och de sämsta skårerna hos liksom, en spelare. Ja. Så att... Sån rolig tävling att följa. Ja. Sen även alltså så här, det blir upphackat på lördagen, men det är ju svårt att rå över. Ja, precis. Så att, ja. Nej, det är en jäkla häftig tävling. Vi kan ta det här med lördagen. Det var ju klassiskt som cirkulerade sociala medier. Här. Vem var det som puttade den putten? Keegan Bradley, va? Som rann av. Ja. Ja. Keegan Bradley puttade på tians green. Som ni vet, den har en kraftig lutning från höger till vänster. Så puttar, vinden tar bollen och så rinner den av mellan bunkrarna och ner i avrinningsytan. Det är så otroligt. Och sen kommer det väl sirenen typ, eller om han är inne i chippa. Ja, och så skriver du, vad är detta? Det är en vanlig dag på Visby GK. Ja, exakt. Det är bara spela. Det är vi vana vid. Ja, men jag kan tänka mig att det är så, för jag har ju som sagt bara spelat Visby slask och älskar det, men jag kan tänka mig att det är så där lite grann när det blir lite kvickt. Det är ju ja, sen är kontor. Väl liksom den stora skillnaden här såklart är ju att det är ju en helt annan fart på grinerna, även om det rullar väldigt bra på Visby så och det är väl samma sak här. Hade de vetat om att det ska blåsa väldigt mycket, då får de ju tänka på det kanske i hastigheten på grinerna. Men här var det ju, de första 2 dagarna blåste det nästan ingenting och då kan de ju ha halket liksom. Precis. Vi ska ta Finau då. Han 64 som sagt, spelar ju alltså en jättefin slutrunda och sänker ju puttarna och gör birdiesen och... Och jag vet inte, har ni lyssnat på intervjun, Manon? Vad tycker ni om... Nej, inte. Efter, nej. Han bittersweet säger han ju då, och det är det ju såklart, men att han tar ju ändå med sig mycket. Det var någon, om det var Robert Karlsson eller Jocke Häggman eller någon av de här liksom, Europatour-svenskarna som sa någon gång, ibland måste man säga det som att man har vunnit en tävling efter 72 hål och man förlorar ett särspel. Tror ni han kan ta med sig sånt, eller är det bara spöke som... Ja, jag tror att det blir nog, alltså det byggs på hela tiden. Alltså för varje gång han inte vinner, när alla tror han ska vinna och han själv tror att han ska vinna, eller liksom, då är det klart, det blir ju ofrivilligt såklart ett spöke. Mm. Så att jag tror verkligen att, och den här är nog en av de som tar tyngre. Den här alltså, måste svida. Ja. Han är ju liksom, han har kanske blivit omkörd och några andra som gjort supervarv. Liksom. Mm. Men nu känns det nog som att det var lite han hade ju ändå, om man tittar på särspelshålen så spelar han ju inte dem speciellt bra. Nej. Så att han hade ju ändå möjlighet verkligen själv. Mm. Precis. Ja, och det är ändå han som gör, det är han som gör 64 på söndagen och äter upp allt avstånd till fältet liksom. Så att det är ju, ja, nej. Det är ju många, alltså ledarna, många bra skåror bland ledarna. Mm. Så det är ju väldigt imponerande. Men otroligt imponerande det här slaget från Max Homa. Ja, från, på 10, exakt. Alltså det är helt otroligt. Det är från när han ligger dick med det är verkligen helt otroligt. Jag vet inte om han liksom, jag vet inte om han fick se då, men det ser ju ut som att om det här är liksom green, så han kan ju bara nå precis liksom lilla framkanten, edgen här. Och
Och då har han ju, han är ju liksom, den är 3 meter djup att få stopp på den. Annars så linjer den ju av åt alla håll. Ja. Alltså att få den på green kändes helt omöjligt. Och tian och driv bara par fyra för er som inte orkar vara vakna. Och det är ju nästan layup-slaget. De missar ju alltid vänster för då får du greenlutningen mot dig. Så de vill ju liksom... Så det är naturligt att man leder. Men någon gång ska ju någon hamna diktan mot trädet. Och i särspelet händer det ju hårdare. Såklart. Ja. Men ja, har han jättestängt blad? Eller ja, exakt. Slår han liksom en hook-chip liksom? Ja, jättestängt. Och, liksom, ja. Och det fanns ju alltså, vinkel. Men jag tror inte... Alltså, han kan nog slå det där slaget 100 gånger. De filmar han får den på green 3. De filmar honom down the line. Du säger inte ens... Du säger typ 10 då. Ja, alltså, ja, man säger nej, det är helt overkligt faktiskt. Ja. Och det är någonstans liksom så här, det visar ju bara på hur otroligt duktiga de är. Ja. Vilket man liksom gång på gång, helg efter helg bara blir liksom, ja, som vanlig amatörgolfare så blir det ju som att de håller på med en annan sport. Mm. Precis. Ja, Max Homa vinner. Vi pratar om det här med fältet för att separera sig från varandra. Det är en ball-striking-bana. Ofta är det långtslående som vinner på Riviera, men det är lite spännande. Jag kollade driving distance-statistiken. Vi lägger upp den här. Och då ser vi, det är väldigt litet för er att titta, men vi kan bara säga att Dustin Johnson som var bra med, Hovland som var bra med, topp 5. Fitzpatrick, topp 5. Sam Burns som spelade ju jättebra fram till han fick lite grus i maskineriet här på slutet. Sist i driving distance. Och Max Homa då, delad 59 driving distance. Mm. Så det är liksom lite puffarna, liksom som små puffarna som ändå spelar bra. Också bra för golfen med alla, liksom allt prat om distans om där, att det inte bara handlar om det. Men där är ju en intressant grej, för att PGA-turen och Pebble Beach var det lite experimenterande. Här var det ju lite setup-problem på lördagen också. Är det att PGA-touren försöker, jag bara testar en teori, är det att PGA-touren försöker liksom lite sätta upp banorna lite svårare för att slippa? För det är ju ändå, för spelarna skulle på lång sikt vill de ju inte att de ska hålla på med bifurcation och sådana saker. Ja, möjligt. Alltså, för det är ju många som tycker att det är liksom scoren som förstör. Men jag tror inte, för mig handlar när man pratar om det liksom, så handlar det inte om, alltså om man vinner på 20, 22 under eller 12 under spelar inte mig så stor roll. Liksom. Det är bara en siffra. Men mer att, och det är väl det tror jag, de som mer vill ha bifurcation kanske, att man vill göra golfen roligare att titta på, att det blir ganska endimensionellt. Men sen vet jag inte om det egentligen har någon skillnad och om vi drar av bollen 15, 20, 10%, det kommer inte, alltså, kommer se likadant ut. Mm. Jag pratade med någon igår på chatten, men jag tycker tvärtom så här, det kommer ju bara bli ännu mer endimensionellt om bollen dras tillbaka. Mm. För att då blir det ännu viktigare att du launchar i exakt samma, då kommer alla behöva slå 4 upp för att det blir så viktigt att att slå långt för att du tappar om du slår kortare. Ja. Det är en slippery slope, alltså att jag är inte avis på dem som sitter och... Nej, jag ska bestämma om det här. Nej. Men, och på tal om Tigers intervju, han pratade lite om vinklar och så. Det känns som när de var på US Open, winged foot, US Open-bana. Men Bryson kunde ju bara mata fram den, ligga i tjockruffen och slå en sandwich upp. Och det spelar ingen roll, men på Riviera spelar det ju faktiskt lite roll också. Men det krävs ju jäkligt... Det är väldigt få golfbanor som är så här bra. Mm. Det är ju Canusti och den här och några till, alltså som har det där att det kan utmana spelarna med den här utrustningen fortfarande. Ja. Nej, men det är verkligen kul och det är ju roligt när det är liksom såna här äldre banor som man fortfarande, det är det som är synd tycker jag. Alltså det är ju roligt att titta på såna här äldre banor när det fortfarande utmanar. Och tyvärr så finns det ju säkert liksom liknande såna här banor som vi, man nu tycker att man har växt ur helt, så att, som vi aldrig får se längre. Och de nya banorna som byggs, de är ju, alltså, om man jämför med typ Riviera, är de ju svintråkiga. Ja. Det blir ja, för mycket tv-spel över de banorna. Det är ju inte, och då liksom också så här, vad är det som, varför bygger man inte nya, roligare banor? Så här, ja, men mycket av det här kanske att det är roligare på Riviera, det är att du måste kanske shapea lite och kanske många träbanor tycker jag i alla fall tycker är kul för att då tvingar du spelarna kanske att shapea lite. Men det är ju svårt att, ja, vi ska bygga en ny bana, ja, vi får vänta 50 år på att träden ska växa upp. Träd. Ja, exakt. Ja, det är Augusta National som kan säga, vi vill ha ett fullvuxet träd. Tack. Ja, exakt. Det är levererat och klart dagen efter. Ja, precis.
Ja, vi kan titta på resultatet igen. Bara är det någon mer vi ska plocka upp här? Det är en väldigt rolig ledartavla när man ser den. Många gillar. Din gubbe ju, John Rahm. Ja, exakt. Han raceade ju på söndagen. Inte hela. Han var ju för långt efter såklart, men, men det blir man glad över. Det är väl kanske bra sen om vi kommer in på Masters-bettet. Ja, jag kan vänta mig att du går dit. 9 av de 10 bästa i världen var med, tror jag, den här veckan. Alex Norén slutar 12. Vad säger ni om hans insats? Det är väl kul. Det är väl bästa på väldigt länge så vi får se Alex. Så att det är väl härligt om man kan få lite medvind i alla fall. Det har inte varit så kul. Han verkar inte. Jag har inte sett hans statistik den här veckan, men tidigare så har det inte varit så vackert. Nej. Så det här kanske passar bättre då. När det blir... Han gynnas väl av att det blir så här tufft, tänker jag. Alltså, det är skickligt. Jag tycker om att spela i vind framförallt. Ja. Så det är väl inte så... ingen nackdel för honom när det blåser. Nej, ja, precis. På tal om driving distance då, det var en gubbe från Sverige som ledde den efter, som missade katten. Så han var inte med på den skylten som hade där. Exakt. Vad heter han? Tim Widing. Ja, precis. College-spelaren Tim Widing gjorde ju PGA-tour-debut. Han nämndes ju som en av de intressanta framtidsnamnen som vi pratade om här när Swedish Golf Teams herr coach Ola Lindgren gästade programmet för några veckor sedan. Och han missade ju den här showcase-tävlingen och komma med. Men så blev det ett återbud från Andy Ogletree, så då fick han ju ändå spela på Riviera. Började bra, hade lite problem sista 9 första dagen tyvärr. Han låg ju på par om rätt mycket stora delar av första runden. Så jag tänkte bara, vi måste liksom... berätta vem han är, nu när han också har kommit upp på stora scenen. Och, så det här är lite gammalt, men jag tycker det är intressant ändå. För att, bara för, jag ringde hans college coach i torsdags. Och då hade jag 15 minuter innan han skulle åka till banan med Tim för att förbereda sig inför första rundan. Så det här är från i torsdags morse, Stilla havet-tid då, när jag intervjuar Jack Kennedy. Kolla här. We now welcome on head coach for USF Don's men's golf team, Jack Kennedy. Glad you could join us. Oh, thank you for having me. just to set the scene, we are recording this on Thursday. It's 8 o'clock Pacific time. Tim Widing tees off at 12:49. How do you feel, coach? Oh, it's a wide range of emotion. It's been a fun 3 days, you know, with this whole process starting on Monday with Tim playing in the showcase, obviously ending, you know, with some disappointment Monday evening, and just the way he handled himself and in defeat was quite amazing. You know, as a competitor, watching somebody go through the battles like he did. And then Tuesday, getting the phone call from the Genesis people saying there was a withdrawal, and really the way he competed and played on Monday, as well as his conduct after the round, got him the sponsor spot on Tuesday. So, you know, from disappointment to excitement in about 24 hours, and drove down, got ready yesterday, practice round, and now I don't think either one of us has slept much in the last 3 days. just real excited and ready to go this afternoon. Yeah, where are you now? Where do you live? Right now I'm in a hotel in Los Angeles, about 10 minutes from the course. So close by. You know, Tim is staying in a house with his fiance Jasmine. So yeah, just we're all comfortable and ready to play this afternoon. We're gonna head out to the course here in about 15 minutes to start the prep work. Great. Let's rewind to the recruitment and the freshman year of Tim. Tim has gone all the way through the Swedish system. Can you tell us a bit about when he first was on your radar and then moving on to his freshman year? Tim really, I wasn't around when the previous coach recruited Tim. That started about 2 years before I started. When I became the assistant coach for the men's team, that was the last semester Tim was in high school. So I went over and watched him play at Royal Birkdale. He missed the cut there, unfortunately, but we knew we had a real talent that could change our program. Tim and I really started working together his second semester freshman year when I took over as head coach, and have developed, you know, a great relationship over the years. Tim is a fierce competitor.
You have to know when to give him a little space and when to give him a pat on the back. But he's just been a real program changer for us at USF, not only on the course, but really just what he's done for, you know, representing the program off the course. I don't know if you guys have seen his trick shot videos. Yeah, of course. you know, all the stuff that he does off the course is just really good for his brand, and we're really excited to have him. Yeah, he's quite a character. yes, he is. Yeah, he has, according to his former national team coach, in the past, have some problems with his putting, but he's put in the hard work to change that. Well, where do you rank his putting as of today? Tim's a great putter. I mean, what Tim always just needs to be reminded of is his stroke is so good. He wants to make every putt, just like every golfer does. And when every putt doesn't go in, sometimes that drains on him mentally. But technically, there's absolutely nothing wrong with his putting. It's just a matter of him believing that he can make every putt and just putting good speed on it. And that's really what he's been concentrating on this week at Riviera. These greens are lightning fast. All right. And you better be below the hole, and you better control your speed if you happen to get above the hole. So that's just the key to his putting this week. But we joke with Tim all the time. It seems like it's just a putting contest every week for him because his ball striking is just so good. And he really saw it this week on the PGA Tour, you know, on the driving range and in these practice rounds. He hits it as well as these guys already. So, great. You know, it's just a matter of him, you know, getting the ball in the right place on the greens and then just having confidence. What's his ceiling? The sky. I mean, Tim... you know, we played with one of the top 50 players in the world this week, Will Zalatoris, on Monday and Wednesday. And to a person, you know, his caddy himself, you know, Tim's going to be on the tour someday. Yeah. Tim needs to believe that. We all believe in him. And it's just, you know, this game is hard. Yeah. This game is and making it's difficult. But, you know, the good news for Tim and really, you know, and I think the message for a lot of, you know, Europeans and college players, you know, Swedes especially, you know, coming to college is a great route to get to the PGA Tour. You know, Tim is part of this PGA Tour university ranking system this year, which gives him an opportunity to play college tournaments with the right to get on the PGA Tour. And so it's hard to play Monday qualifiers. It's hard to, you know, go that route. The college route is, you know, really exciting, really fun. You know, a lot cheaper. and I think Tim and you know, our other player on our team, Christopher Paulson, would speak to that. Both of them, you know, are national team guys from Sweden and have come over here and had a lot of success with us. Can you tell us a bit more about that PGA Tour university ranking? I know when I looked it up this morning, I think Tim was 20th. Where does he have to go in the ranking to have some kind of advantage, and what could it mean for him? Yeah, so the PGA Tour University started this year. It's the first year it's in existence, and it's basically the PGA Tour giving college players in their last year of college, so they either have to be a fourth year or fifth year senior to qualify, a chance to move directly on to the Korn Ferry Tour or another PGA Tour miniseries. So the top five in the PGA Tour at the end of the year get an automatic status on the Korn Ferry Tour. And then 6 through 15 get status on either the PGA Mackenzie Tour, Canada, or Latin America. Okay. So Tim is right there on the cusp. The good news is the only way you can get points are in college events as well as PGA Tour events, which are magnified in points. So this week is extra big for Tim, not only for playing on the tour, but just for those ranking systems, because he can, if he makes the cut, can do himself a lot of good in the future. Yes, of course. It's a determined kid. What's his goal this weekend? I mean, Tim's goal is to win, to be quite honest. He has no back down to him. You know, we're out there, you know, playing in the practice round yesterday and kind of talking about areas where you should miss or can miss, and you know what holes you can attack. And Tim has the mentality of, well, there's kind of 18 birdie holes out here, coach. I don't know
what you guys are talking about. But no, he's super confident, and he should be. I mean, he's really talented, and he's got all the tools. It's just a matter of, you know, we talked about things that he's never experienced before, the adrenaline that he'll feel today on the 10th tee, teeing off, you know, how we factor in those yardages, controlling that. It's just something you never experience. Energy level, how he, you know, contains his excitement and makes sure he's got energy left for the last four or five holes. So those are the things that we've just kind of worked with him on in the last couple of days. But his expectation is to win and be there on Sunday. Yeah. Who is he off the golf course? He's just a fun-loving nerd. I don't know what that word translates to in Swedish. Exactly, but, the same. he's just a fun kid. He does things that you're like, that's what an 8-year-old does, Tim. Like, don't do that. But it's fun. He's a soft-spoken guy. He doesn't. You know, I push him to be a leader, a vocal leader of the team. Yeah. And I've stopped doing that because he doesn't want to do it with his voice. He wants to do it with his work ethic and his behavior, which I totally respect. Yeah. But the guys follow his lead in terms of his work ethic. But off the course, yeah, loves playing just video. You know, he's playing video games until 2 o'clock in the morning. Yeah. And you're just, what are you doing, Tim? Just go to sleep. Yeah. To finish off, you just have to show us the view. We have snow and darkness here in Sweden right now, so. Well, today I can't do the conversion in Celsius, but today it's about 75 degrees in Santa Monica. Hey. Got the beach and the pool. So hopefully we stay away from the beach and the water on the golf course today. Yeah, I hope so. But we're gonna have fun and hopefully make Sweden proud. Yeah, and that was great to see that view for us right now. Thank you so much for joining the show, Coach, and best of luck today following Tim. Thank you so much. We'll keep you guys updated on our social media all day. Yeah, we'll follow you. Thanks, stay warm back there. We will. Ja, stay warm som sagt. Plus 7 blev han ju till slut då, och nu har vi ju facit i hand. Men vi kommenterar under videon. Han tror ju på Tim, eller hur? Det får man säga. He's here to win. Ja. Och han var lite försiktigare själv, Tim, i de intervjuer som var inför Riviera. Börja med att klara katten, sa han ju. Men det är typiskt amerikanska coacher. Och framförallt golfcoacher. Jag har lite svårt för det här generellt. När liksom det är många golfcoacher som liksom verkligen solar sig glansen på något av deras spelare. Ja. Egentligen har presterat. Liksom. Han går och pratar i Tims ställe. Ja. Som så här, det här är Tim och han gör det här så här bra. Jag har lite svårt för det här generellt. Så att, det är en individuell sport ändå. Jag hade köpt om det varit ett lag som så här, kvarat in till något specifikt. Ja. Så här. Men ja, om man pratar med Tim så är det klart det är viktigt, men troligtvis så hade Tim kunnat ta sig in utan hans hjälp. Liksom. Garanterat. Och som sagt, han har ju förändrat väldigt mycket där. University of San Francisco då ligger ju vid Olympic Club. Och den där Colin Morikawa, vad heter den banan nu? TPZ någonting? Nej, San Francisco Golf Club är det inte. Nej, den som ligger bredvid Olympic Club, man såg ju det på flygbilderna. Där Morikawa vann PGA-mästerskapet. Skitsamma, men det ligger ju ett jäkligt gött område det här universitetet, och i San Francisco också, som är topp 5 stad i världen säkert. Så att gött liv där borta, och han blev väl kvar där med amerikansk flickvän och allting. Men, ja, det är ju en fördel skulle jag säga, för det är många som är duktiga på college och sen så flyttar man hem och så ska man kommer man liksom aldrig tillbaka? Nej. Man åker ju oftast inte tillbaka, och så fastnar man lite så här i kanske Sverige eller ska börja spela Challenge Tour, och jag menar, det är väldigt svårt. Dels så ska du först få status på Challenge, och även om du spelar bra på Challenge så är det ett nålsöga för att få hyfsad status. Du får inte ens liksom tillräckligt många starter på ET om du klarar därifrån. Det är liksom, det ska lite för många stolpe in på om man gör det den europeiska vägen. Ja. Det är mer rakare i USA. Liksom. Tar du in, kvalar du in på via Conferry, ja, men då har du full status på Conferry. Du får en hel säsong. Liksom. Det var ju synd det här med PGA Tour University Ranking. Jag kan tänka mig att det är enormt många rankingpoäng om man hade klarat katten. Nu var det 7 slag från, men får hoppas att han kan ta sig in någon annan väg. Nej, men jag tror bara att det är krossa, alltså, som när du spelar mot dina peers.
Så jag tror inte det hade... alltså det hade inte räknats den här veckan. Jag tror inte det hade räknats något. Ja, okej. Okay. Och det där också tycker jag att det är jättebra. Alltså jag tycker verkligen, om du blir topp 5 så får du ju då Conferitor start. Men du får ju typ 7-8 starter. Ja, det är en ganska dålig kategori. Alltså av de några starter som är kvar på hösten. Ja. Alltså Conferitor har spelat liksom 4/5. Så den sista delen som du får 7-8 starter. Ja, och det är ju inte så nice med tanke på att det, där är det ju alltid $20 om korten på slutet. Så att det är ju... Ja, så den kommer, dock så kommer du in i slutsteget i kvalet, vilket väl kanske egentligen det är som är. För att jag menar, det är inte... Det är klart det går att behålla, få status på Conferi genom de här 7-8 starterna, men det är inte enkelt. Liksom. Nej. De borde ju ge, tycker jag, fullt ett helt år för att vara topp 5 på det här PGA Tour University, om man ska liksom göra det verkligen som en undernivå. Ja, precis. Men det är spännande att följa. Vi kommer till andra unga college-svenskar lite senare i programmet. A6 Jönköping är härifrån och kan slå bollen. Fin rörelse, eller vad säger du? Verkligen. Ja. Och fart. Och jag menar, det är väl framtiden. Du måste generera fart. Ja, men det är så cool. Det kanske var mycket separation, men det ser ganska behagligt ut när han slår driver där i inslaget, tycker jag. Härligt. Under västkustsvingen, som ju slutas nu. Nu flyttar vi över till... Nu blir det VGC-tävling nästa vecka på Concession. Har ju flyttat från Mexiko. De ska väl 20-årsavtal, trodde jag, Mexiko. Men det är väl corona som gör att de är så kan i Florida. Det ja, man får inte åka hur som helst. Nej, emellan. Exakt. Men under västkustsvängen så brukar vi inleda masterstipset. Och vi vet ju redan vad Anton Melin säger. Förra veckan tippade försvarande mästaren, kallar han, för det blev ju liksom inget masterstips förra året. Han höll fast vid det tipset som blev när det inte blev masters förra året, som var Tommy Fleetwood. Så han gjorde så. Bossen är alltid borta i Asien och letar. Jag fick för mig att Patrick Cantlay ska järnspela och bli för en het putter på söndagen och komma bakifrån sådär. Vad har ni för tips? Vinnare och vinnarskår vill jag ha. Ska jag riva av ramen? Jag river av ramen på en gång då. Nej, men jag har ju flaggat för tidigare att det är en favorit, så att, favorit för mig ska jag säga. Ja. Och men det uppenbara, liksom det tråkiga att välja DJ, liksom om man väljer bort honom så säger jag Ram. Ja. Och jag säger minus 17. Ram minus 17. Oh, det är låga skor. Jag kände det att jag tippar för lågt nästan. Men... Jag vill se en slakt av Ram. För vi får tänka på att DJ, det var i november då, tävling, 17 Ram. Ja, men han kan gå lågt i sig. Vad säger experten från Simon Golf? Det är så tråkigt, men alltså, om det är, jag tänker ju inte lämna det. Kan man ta samma eller? Ja. Aha, okej, fan, synd. Annars tänkte jag, om jag tar Dustin nu så låser jag. Då är han låst. Nej. Ja! Men jag tar ju Ram ju. Så att... Ja. Nej, men jag tar ju Dustin. Det är ju tråkigt, men det är ju... Du är ändå expert, du ska göra rätt. Liksom. Ja. Exakt, det är heder som står på spel. Liksom. Ja. Och vinnarskåra? Men jag tror att de kommer att försöka i alla fall sätta upp den... Det är lite tufft. Nu är det april och inte november, ska vi... Ja, exakt. Mm. 4... 13, då. 4? Räknar du en 68 i huvudet? Ja, men... Det är ju faktiskt ingen som har gått under 70 alla fyra varven, va? Det höll sig i november, var det så? Eller... Det var 71 varv från DJ, va? Ja. Var det? Ja, fan, var inte han en... Ja, men jag för mig att den sviten höll sig. Ja, okej. Okay. Ja. Gick han 70 söndagen kanske? Nej, det var någon annan som var nära i November Masters, men den sviten höll sig att ingen har gått under 70 alla fyra varven. Så det är ju minus 16, det var det jag kom på, att minus 16 är ju rätt tajt då. Men, ska Ram ta kavajen så gör han ju det ordentligt. Dustin Johnson, ska vi bara prata om lite hur bra han är. Vinner i Saudi, spelar inte ens bra. Kommer, vad var han, 8 på Riviera, spelar inte ens bra. Nej, precis. Alltså, jag trodde ju länge att han skulle vinna nu igår. Mm. Tills att han duffar chippen där från på 10:an. Jag missade lite där i mitten. Jag var ute och gick med barnvagnen. Ja. Och sen så då hade jag ändå tagit med mig mobilen, så att jag hade liksom stiligt, så här, sen så slut på ström. När jag var liksom 25 minuter hemifrån. Ja, jag förstår. Men du var en krigare. Du var ju vaken på särspelet. Jag tittade ju sista i efterhand, ska jag erkänna. Nej, men det är liksom när han duffar den, eller han duffar faktiskt inte chippen. Han slår ju den i trädet så den studsar tillbaka. Men då kändes det bara som att liksom,
ja, jag skiter i det här och vi ses nästa vecka typ. Ja. Det, ja, han tackar för sig. Ja. Så att, nej, det, fram till dess så var jag helt säker på faktiskt att han skulle ta det. Ja, Dustin, det är bra. Man vill inte ha Dustin i ryggen när det är liksom 9 hål kvar och han har 3-4 slag. Ja, men precis. Då lider man med Burns, eller vem det nu är som är framför. Ja. Men Burns, hans inledning. Jag tänkte, vad ska hända? Men det var, sen blev det ju lite, som sagt, 3 bogis där. Lite närmare. 15. Ja. Jäklar vad bra han spelar första 9. Det är ingen jättelätt bana att bara försvara på. Liksom, och försöka göra par. Det var lite samma som för Tim Widing att göra debut på just så här Riviera. Det är inte den lättaste banan att kanske komma ut och köra. Hade du släppt ut Tim Widing med, jag vet inte, på Travelers eller liksom en vanlig bana Phoenix, som där det var lite mjukt och vindstilla. Ja. Som ju liksom är mer sånt de är vana att spela på college också, som inte är så stor skillnad liksom. Ja. Så är det ju ganska stor skillnad med att släppa ut folk här på Riviera liksom. Det är ju... verkligen. Det var till och med, det var efter torsdagen som när Alex och hade spelat med Henke när de slog hybriden. Han sa, jag slog ju hybrider här på 4:an, men vi landade mitt på grinen och den bara rullade av. Ja. Då blev jag så här, fan, var jag lite golfsugen innan dess. Det räckte med typ att jag hörde det där. Så jag bara, fan, inte så jag sugen på att slå en bra hybrid från 2:10 som inte ens träffar grin. Nej. Då tappar du gott. Då känner jag så här, nej fan, okej, jag kan ta lite till. Jag tar Travelers. Ja, men jag reagerade på det liksom ljudmässigt på TV:n på torsdagen då när de började, de gick ut där, det var ju kallt och jävligt på morgonen. De spelade ju, Adam Scott stod i den mössa och Dustin körde sin hoodie och sådär. Så ser man det så här, de slår ju mellanjärn och så här, landar på grin, tänker, ja, den här är jättebra. Mm. Och så bara hör man på när den landar att det låter som att den liksom landar på ett klinkersgolv. Ja. Och så försvinner bara bollen. Ja. Då kände jag så här, ja, det är ju tur att man aldrig kommer få spela den där banan, för det hade man inte haft något att göra ändå. Precis. Det är mycket prat om hur svårt det är att komma ut på Riviera. Ja. Den har jag på bucketlisten. Vi ska fixa den en gång. Tee-party på turné. Man kan nog inte filma. Men kul, bra tippat. Dustin kommer vinna. Ge den här till. Frågan är vad du ska få i pris. Du kan tänka på det redan nu. Kaffe. en års konsumtion kaffe. Ja. En hel natt ostörd. Ja, exakt. Sover du eller hur är det? Ja, men ganska... Det är en barn utan golf i det. Ja, det var ju, ja, men alltså, när det är uppe, nu är det synd där. Det var ju härligt, just Super Bowl-natten, så då var vi uppe. Det är ju perfekt. Ja. Jag kan gå omkring lite. Exakt, men det är lugnt egentligen. Jag tar de här timmarna. Tom Brady går på 7, det kan jag ta. Så det är lite synd nu att det inte är någon NFL eller golfen är ju inte riktigt lika sent. Det är nästan bättre då, barn. Du gillar västkustsvingen. Ja, exakt. Det här var inga problem. Anton, jag pallar inte med det. Nästa vecka är vi i Florida. Då är det. Det är bra. Okej, då mina vänner är det dags för det här. Det är fridropp eller plikt, det kan ni. När panelen ska risa eller rosa olika golfföreteelser. Cameron Smith. Det började med att han såg ut som en surfare som man träffar i någon huvudstad i Europa en sen sommarnatt som aldrig vill gå hem. Australien. Den looken har han haft under corona. Men nu har det blivit en totalt ironisk hockeyfrilla av allting. Så här långt har det gått nu. Vad gör ni det här? Fridropp eller plikt? Anton skrattar så du får börja. Ja, man känner igen det från någon sån här... Det finns någon sån här bild som florerar på nätet där det är liksom så här... Business in the front, party in the back. Ja. Det är väl liksom, det är det som Cameron Smith har liksom anammat här. Ja. Så läste jag bara någon intervju med honom där i samband med att han hade visat upp den här. Det var väl på typ inspelsvarvet eller någonting. Att liksom, hans mamma hatade det, hans fru hatade det. Så därför kommer jag nog behålla det ett par veckor. Ja. Men det är ju för gräsligt alltså. Men det är ju absolut plikt. Det är plikt. Vi måste landa där. Ja. Nu till vår största expert på det här området, T-Pat-panelens vackraste hår har han. Vad säger han om det här? Jag ger ju fridropp då, men det är liksom, är det för att jag måste komma tillbaks? Det är det som är vinsten på om DJ vinner, att jag kommer tillbaka. För... Nej, jag tycker det är kul. Han verkar ha så jävla bra för liksom, lite glimten i ögat. Ja. Jag såg också, alla hans
var det, kvinnorna i hans familj och så här, de tycker inte om det. Alla killar han träffar älskar. Ja. Det var så det var, precis. Det är exakt det jag tänkte, för att jag tänker att ni kommer bergsfri droppa bägge två, så då tänkte jag en follow-up om ni skulle ha det själva för säkerhets skull. Men då, ni har liksom 50-50. Han kom ju också undan med det på banan i och med att han alltid har keps. Som, han, liksom som de flesta spelarna har. Så då tänker man att så här, men det är bara liksom, han har långt hår. Mm. Tills kepsen åker av på 18. Ja, men så otroligt lika. Vad är det? Eastbound and down. Precis. Det är fantastiskt. Cameron Smith, duktig golfare. Verkligen. Jag bara tänkte en rolig... Vem, när vi summerar deras karriär, vem kommer att bli den bästa Cameron? Och vi kan slänga in Cameron Davis i den mixen som ju, kan ju komma igång. Han har ju spelat lite bra på sistone. Så har vi Cameron Champ och så som slår långt och har varit lite skadedrabbad. Och så Cameron Smith, duktig. Vad tror ni? Jag hoppas på Smith. Efter frisyren ändå så hoppas vi på Smith. Ja, jag tror nog Champ ändå. Ja. Han visar ju på, vi tackar för det här vi får här från, direkt från soffan som är trogen live-tittare och tidparty, att Harding Park jag tänkte var det vi letade efter. Just det. Men där visade Cameron Champ att han har mer än bara det där jäklar när han slog liksom halva formade slag med olika klubbor. Alltså han visar ju game på Harding Park. Så att, ja, Champ. Och vi hoppas med hjärtat på Smith här. Absolut. Såklart. Men alltså det är ju nästan så att han så... mustaschen och skägget får ju, måste ju vara det är ju liksom, det är ju sämre än frillan egentligen. Det, ja, det är, absolut. Han kommer precis, det är, man tänker inte så mycket på det nu för att man tittar på frisyren. Ja, men det är sant. Börjar vi analysera här lite grann så börjar det bli jobbigt ju. Det var, han ser ju, trots den här frisyren ser ju ut att vara 15. Liksom. Sen jag för mig också på hans PGA-bild i appen. Ja. Det har de ju förvisso allihopa, men han har ju så sanslöst vit panna jämfört med liksom nederdelen av ansiktet. Ja. Men det är ju roligt generellt. Det är ju Peter Ramberg, kollegan från C-more, eller då när ni kommenterar, han har ju rekommenderat att gå in och kolla på player info på, för då är det ju vitt, det är magiskt, liksom alltså. Hela det är magiskt. För då är det ju utan kepsa. Det är inget, de har aldrig funderat på liksom någon Photoshop liksom variant, utan det är, de vill ha det äkta. Det blev väldigt djup analys på... Vi har ju här i Teapot-studion, det står ju här precis bredvid mig utanför bild, en sån här rita-berätta... Och det var nära att vi la in den här och började rita brett. Vi ska ta det. Det kommer ju inte bli några svingar och ligga på plan och sånt där. Det kommer ju bli sånt här i Teapot. Ja, fantastiskt. Härligt. Vi går vidare i någon slags mode-världen. Adidas som nu tagit stora kliv om att bli de som Nike hade för några år sedan. Då var det ju så här skottsäkra väster och sånt där. Men nu är det Adidas som liksom är frontrunner lite. Släppte en ny kollektion här alldeles nyss. Här ser vi då modeller i form av Daniel Kang, Dustin Johnson och Sander Schoffele. Den heter någonting, den här kollektionen. Med lite hoodies och lite sånt där. Jag kommer inte ihåg vad vi hade där. Vi har haft såna här grejer. Vad gör du här, Frida, på plikt? Jag vet vad han kommer säga. Jag dömde ju ut det här när Tyrell Hatton hade vunnit med hoodien. Så var det, ja. Så att, jag står ju kvar vid att hoodien inte har någonting på en golfbana att göra. Ja. Absolut. Sen också, det känns opraktiskt med att den ska röra sig när man svingar. Men ja, sen, vem fan är jag dömer Dustin Johnson när han har hoodie på sig och svingar, liksom. Ja, men det är därför du sitter här. Ja, absolut. Ja, kan inte det. Så det är plikt. Det är plikt. Det är plikt. Sportvarumärkena, allting ska bli lite mer gå mot någon slags löpartights, allt sportmode, höll jag på att säga. Men vad ger du det här nu, Mattias? Nej, jag är ju fridropp. Mm. Jag tycker det är soft. Ja. Jag ser ingen anledning till att vi ska ha... Alltså sen, man behöver inte döda, alltså bara för att man är fridropp till det här. Jag menar, jag själv spelar hickory golf och tycker liksom om det är äldre också. Men att man ska ge det, tycka illa om det, bara... Man måste inte vara ena läger, man kan gilla båda. Nej, ja, precis. Men det är det många säger, nej, vi ska bevara historiken. Man kan väl liksom bevara historik utan att vi har... går runt i svinfibra kino och sån ljusblå piqué. Underbart. Vi ska borra mer i det, för att nu byter vi hål helt och hållet. Jag sportar ett par nya skor ifrån Footjoy som har på mig på de här bilderna. Vi ska kolla på det först här bara. Da, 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 da,
Ja, det är Premier Series Tarlow efter någon gammal gubbe som i något skede på 50-talet tog över Footjoy. Hur nu var, döpt efter honom i varje fall. Så här ser de skorna ut. Lite så här gangsterskor, 20-talsfilm eller någonting. Och Anders Sjöstrand, när jag la ut det här på Stories för massa veckor sedan. Men nu har skon kommit den här veckan, det är därför det är med i fridrop eller plikt. Men då sa han så här, måste ha bollträff i de skorna, sa han. Måste man det? Ja, man måste ha bollträff om man ska ha de skorna. Är ni fridropp till det uttalandet? Eller spelar det roll? Då är det plikt till det påståendet. Vad säger Mattias? Frågan är, måste man ha bollträff i de här skorna? Håller du med om det? Är det fridropp? Nej, alltså tokplikt. För ja. att det blir någonstans tvärtom. Alltså, den där skon är ju liksom cool på afterskin. Ja. För möter du liksom en scratchspelare så väldigt få som ändå har. Visst, det finns ju en del på touren liksom som har det, men de flesta tittar på touren, de har ju inte så här jobbiga, svinsnygga. Jag tycker ascool skor, men jag tycker typ tvärtom. Ser jag någon som har den där skon, då tänker jag, han är jävligt bra på aftergolfen. Han är bättre i klubbhuset än när han är på green. Ja, det är bra. Och vad gör du då? Nej, men alltså det är ju ett... Jag gillar ju... Jag köper in på resonemanget till 100%. Det är ju lite show-off med sån här typ av skor. Sen så liksom har man liksom Jimenez aura över sig, då måste man ju ha såna här skor. Oavsett om man... Alltså så här, den auran kan du ju ha utan att ha Jimenez golfspel. Men nej, annars så är jag också inne på att det där är mer show-off än vad det är något annat. Ja, jag fick en rolig från Per som har varit fotograf på de här roadmoviesen, har gjort att det är i de skorna man ska slå sockets. Det är jäkligt roligt när man slår ettan socket. Då ska man ju ha dem där. Precis. Det är fantastiskt. Det var fridropp eller plikt. Vad härligt, där gick vi mellan. Men det jag ville också, som du är inne på, det här att man måste ha vita skor, singelhandikapp och sånt. Jag hörde det första gången som, alltså sent i mitt golfliv. Jag bara sa, varför då? Man blir väldigt, det är väldigt mycket antingen eller. Jag får mycket sådana DMs hela tiden. Du måste såga det här eller det här. Bara så här. Men kan vi inte bara alla få göra som de vill? Men var de sköna? De såg ju rätt sköna ut för att vara så. Footjoy är ju, alltså, det är ju så, det är som Dryjoys icons och sådär. Det går in lite, men det är ju sköna skor liksom. Men det är ju pretty långt från den här sportsko-modet som ju också kom, som vi haft upp i fridrop eller plikt mycket under våren. Ja, men de är också svårt för. Jag är förvånad över hur många spelare som spelar spikeless. Ja. Alltså, jag träffar inte bollen. Alltså, jag halkar ju varannat slag om jag inte har riktiga dobbar. Men det är ju ganska många på touren som... Ja, ja. Men mycket bättre balans än vad jag har bevisligen. Men jag tror fan, jag tycker det är förvånande. Ja, det är faktiskt lite förvånande. Det håller jag med. Jag spelar spikeless, ja. Men vid minsta väta, då, alltså så här, det räcker ju med lite morgondag, så krävs det ju ordentliga spikes. Jag vet inte riktigt vilket läge jag står i när det kommer till liksom vilka golfkläder man ska ha, och om det är... när det kommer till vita skor, att man ska vara scratchspelare för det, eller singelhandikapp eller vad nu, liksom, man har ju hört alla möjliga delar där. Där känner jag bara att liksom, det känns golf 1907. Så att det är ju bara döda på en gång. Ja. Vill du ha ett par vita skor så har du ett par vita skor. Ja, har vad du vill. Liksom. Bra. Det här är något vi kan diskutera vecka ut och vecka in. För vi tar ju ofta upp så här modegrejer, fridropp eller plikt. Vi lämnar det och så ska vi prata mer college golf. För att mitten av veckan som gick var väldigt, väldigt bra för svensk del. Ludvig Åberg, som vi också pratade om för ett par veckor sedan, som en stort ämne i svensk golf. Jätteduktig. Vann ju tävlingar på Swedish Golf Tour. Vann på Prestige då en college-tävling. Det var en delad seger. För att de har ingen lagsport liksom. Så de har ingen särspel där. Men Lynn Grant vann outright då ute på Talking Stick Golf Club. Ute i väst då. En ökengolfbana. Och så var sin college-seger. Det var Lynn Grants tredje college-seger. Här har vi ju två... De här kommer vi få se golf av, alltså. Duktiga på golf. Ja, nej, men det är kul att vi har några som
Det, jag har inte sett hela, jag såg halva med Ola Lindgren här och det var superbra. Sen så var det väl något blöjbyte eller något som kom iväg. Ja. Men för det är ju, det ser ju lite tunt ut liksom. Så att det här är väl superkul om vi kan få. Ja, men så Tim och Ludde då, och sen så Vincent Norman då, som ju maskin också. Mm. De är ju förutom på damsidan, där är det väl liksom tre topp 10 på amatörrankingen. Ja, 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 de är till och med tre topp 5 nu i världsrankingen. Så, det är sinnessjukt. Ja, men det ska bli otroligt häftigt att följa de här. Vi ska också bara säga hur man är en vinnare. Titta på Lynn Grant, det ser ut som när du spelar Visby, Anton. Fyra birdie sista sju för att kamma hem segern också. Den dagen lovar jag höra av mig när jag gör det. Det är otroligt häftigt att se. Och vinner ju då också till slut med om det är ett eller två slag. Så verkligen bara spurta förbi. Ja, verkligen. Ta segern. Grymt. Men på tal om de här jättebra, det här har jag sagt flera gånger, men just att när man hör sån som Marcus Kinnhult som spelar med Ludvig Åberg på Katrineholm Open säger att fan vad han är bra på golf. Alltså. Mm. Det är ändå starkt. Det är inte alltid man uppar kollegorna på det viset. Nej, precis. Ja, det är svårt att ducka för liksom. Ser man en talang så är det svårt att ducka för det, oavsett. Ja. Det här då, golfstat.com kan jag varmt rekommendera. Det är en sida jag rekommenderar om man följer collegegolfen, lite intressant för svensk del. Och så har vi då din gamla rekommendation, Data Golf. Där har du två nördsidor som, ja, de är som man kan följa lite grann. Perfekt kvällslektyr. Ja. Men nu när snön smälter lite, vi pratar lite om det, Visby påsklovet sådär. Du gör ju inget, det är bara blöjbyte nu. Men gör ni något golf nu? Jag var nere hos Ville på Ruff och där spelade vi för två veckor sedan eller något. Så jag lyfta klubborna någon gång. Eller? Ja, lyftat lite seminatorgolf. Du också eller? Nej. Jag snackade faktiskt med Ville det var ju innan han skulle in i torsdags då. Ja. Och flaggade för att jag tänkte dra ihop en liten i vårt golfing då innan man kliver ut så någon form av liksom, start på säsongen hos dem då. Så att man får känna på grejerna inomhus en gång innan dess. Mm. Ja, det är bra. Jag ska lektion på lördag, nu ska vi ta tag. Jag vågar inte ta någon lektion för jag tror att det kommer bara göra att jag tappar allt. Vi får se hur det blir med det. Men grymt att ha er här. Ni var supergrymma som vanligt. Jättekul att ha er i panelen. Stort tack för att ni tittade. Vi ses nästa måndag igen. Ha det bra. Hej hej. Programmet presenteras av BMW iX3, 100% elektrisk. Och nya Titleist Pro V1 och Pro V1X.